Vi är bara noobar oss. Som när jag se vad det är för blodspår här. Den har blivit raj i sig. Är du här jord? Så in i. Eller är det ett troll som man drar i längs golvet? Ja. Okej, okay, vänta. Jag ska vara först med damage på den. Oj, det gjorde jag igen. Ah, då. Det gick ju lätt. Ska jag gå in och skåda i det här rummet här som var här? Va? Va? Det är borta. What? Alltså, händer mystiska saker. Vi är i Hogwarts. Oh! Hogwarts! Once was a boy. Vad heter det? Chamber of Secrets. Vad heter det? Är det som... Nu öppnar det sig. Ja, se. Ja, jag vet. Det är din tränare. Room of Requirements. Ah. Ah, här var the book describes an old magic called a crash to death. Crash to death? That man who said this bit in there, but the instructions are way most because the paper is covered in cheese. Crash to death. Jag tror inte vi ska använda handspel. Här är någonting. Oh ja, en vapen. Nice. En vapen. Ja. Yeah. Det är så god. Hurra. Du har den nu. Gif. Ja, nice. Var en bra hand. Väldigt lätt. Ja, vet jag. Här har de festin. Här har de shitloads med butterbear. Det här de firar. Ja. Där står självaste slaktaren. Oj, det är många slaktare. Åh nej, vad gör jag? Men kanske de är snälla om vi inte stör dem. Ja, det är snälla. Åh, de är inte snälla! Scheisse. Vad gjorde jag? Wow. Vad är det som satt ut honom? Åh nej! Vem är det? Tantun! Ha armar led! Har inte vi dödat om det en gång? Du hör ju inte vad man säger. Förlåt, jag pratar så hårt själv så att jag hör inte någonting. Jag var fast där, jag kommer inte göra något. Jag skulle kunna heala mig själv, men jag också inte på. GG, wifi. Oh no, måste säkert vara det från början där igen. Nej. Nej? Eller? Ja, jag måste. Nej, men vi kan vi... Ja, och sen står det säkert här. Nääääääää! Vad gör du? Vad som ligger till det på gården? Det har spilled köttsoppon. Eller så är det... En frying pan! Nice! Oh, nice! Sweet weapon, my friend. Oh, här är en dörr. Hallå! Hallå, hemmora! Hallå, hemmora! Tack. Kom att mig bro. Aj, jag är fast. Stäng du in i cellen av maten. Är du? Av maten, kan du själv? Fy vad taskigt sagt. Vad gör jag? Så jag kan ju. Du ska mörda. Junkis, varför du inte hjälpt mig att mörda? Jag vet inte. Tycker jag om att mörda? Mördade bara oskyldiga djur. Ja, de är roliga. Nämen. Fy kämst. Seriously, move around a lot, because your enemies will. Okej då. Oj, vi är ett häftigt ställe. Häftigt ställe. Men vi rör ju på oss hela tiden. Okej, jag ska ladda upp en Thunderhead på nytt, så blir det ok. Oops. Haha, wrecked. Nå, du är blöd. Aj! Aj! Se här är unge. Göktant 2000. Hon
den lilla killen också. Eller då. Hon den lilla killen? Gampar lite kontroll. Det kommer bakifrån också. Aj. Dina fåglar var elaka och mörda mig. Ja, jag blev instadäck. Oj. Run away! Run away like a little scrub nu då. Aj! Da-da-da-da-da! Det är också weak mot frost. Ja. Här är en balkong. En bookshop, nice. Ska vi gå och titta på utsikten? Hallå! Man blev berättad vart du är. Måste elda oss. Aj, inte så mycket då. Jag skulle bara elda på dig lite grann. Okej. Gå vidare. Nu får du lugna ner dig. Åh, titta, här är vi igen. Hej, jag vill se på bilden. Vad sa buller i buller i bak? Ja, det är. Jag tyckte. Vad gör han? Nej, jag har det. Keep your focus. Åh, nej. Åh, nu kommer. Åh, hon dog. What the? Vad? Cthulhu, what? Cthulhu, det där. Ja, det är så. Åh nej. Oj då, jag dog. Oj, jag lever. Var är jag? Vi sa det igen. Buller i buller i bak. Okej, jag är död, jag är död, jag är död. Jag är död, jag är död. Jag restar. Åh, vad händer? Jag lagar sån där kacka på mig. Lagar kiss. Kiss och bajs. Ja, usch då. Vad händer? Det frusar mig i tiden också. Oj. Det teleporterar mig. Teleportera. Oj. Eller hon kan teleportera. Åh, nu dog jag. Nanin, Baku? Okej, eld hela stället tydligen. Varför absorberar det allting? Ska man köra det i proppen när det här? Det är weak mot death. Va, han dödes själv. Disadisku summon någon creature from hell. Kanske var han som vi döda. Exakt, därför kom inte han upp här. Han är redan död, han är noobin. Okej, hördu, vänta, vad finns det? Det finns säkert något häftigt här. Det finns aldrig något häftigt dit jag vill gå. Jag tror vi bara går till så dåliga ställen. Vidare! Eller ska man göra något med det? Kanske man kan göra. Aj! Aj! Viva la delvestissonsa! Nu är det en sån där som blitz som man bara faller i dem. Jonas! Kan inte göra något! Jag är fast på sig! Jag var frusen fast. Pressi. Men du är resa. Aj! Nej! Jag frusen! Aj, jag dog igen. Bra jobbat! Visst där en slipsten ska dras? Vad är en slipsten? Kan man slå sönder dig, krona? Ingenting. Thomas, stackars Thomas. Åh nej, Thomas. Han är så allärig. Nej, du slår dem. Arma douche. Det var en misstag. Okej då. Jag tror dig, men bara för denna gång.
Ja, han lever. Vad ska hända nu då? Va? Hallå, öppna dörren. Kanske vi måste mörda. Nej, vi ska inte. Ah, trodde jag hade bokat sig. Spring! Oh, oj, vad stora sängar det har. Hör du, vill jag ha Hufflepuffs common room? Aha, Hufflepuff. Min favorit. Oj, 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 vilken. Vilka smällar vi gör. Stråla på er. Strålande. Ah, det bara dör. Det bara dör. Som en arm. Och där är en sån där instrument. Ja. Det är så bra. Vad är det? Där är det en korv. Jag vet inte. Nej. Vad är det man ska skjuta på det då? Sten och death. Är det vi gick emot. Kanske bara death. Var är du nu då? Bra jobbat. Nu. Nu drar vi vidare. Okej. Åh nej, döda han fort. Nej, inte är det. Åh! Åh, det föll om kul. Aj. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, nej. Åh, oh, nice. Åh, oh, kombinerade strålar, baby! Åh, oh, inte chans. Mera! Åh, oh, ja! Jaja. Just jag vann den. Oj, du bara hugger mig. Hugga på dig. Sluta hugga nu då. Yes! Du klarat! Är det vått golv eller vad har det? Här är det turd. Sniffer kiss. Här är third floor. I Hogwarts som du inte får gå. För där finns Fluffy. Ja. Fluffy, den trehövdade hunden. Nej, han har ju fem. Ja, kämpa. So. Oj. Jag har sån galli. Det där har skrinsdamage. It's a zone of it. Alltså, jag fattar inte mycket vad det är. Hej, jävlar. Absorb. Vad ska man skjuta på dem? Det är på sten. Åh, så strittade som. Det var tydligen weakness. Åh, oh, hej. Här händer någonting. Här på golvet här någonting. Ja. Okej, jag ska vara. Vänt. Vad ska jag vara? Jag ska vara... Death. Liv. Frost. Death. Det funkar inte lev. Jaha, det funkar inte lägg liv och... Oj! Death is... Ah, nu vet jag, se. Vad gjorde du? Death här nu. Så det, och så nu ska jag vara fire, så flyttas han hit. Ja. Ja. Tror jag. Du måste ha fire beam, tror jag. Oj, jag raggade en sån där. Och där ska vara life. Frost, like frost. Nej! Life. Nej. På statyn, vad gör du? Ja, jag lägger den på statyn. Nej, statyn är här. Va? Är bugga för mig? För mig är den foran. Ja. Okej, okay, nej. Konstigt. Ja, riktigt underligt. Så knallt. Underligt. Åh nej. Nu är Elin här.
dagen, Dory Dem. I bara vista i skallig för att skäta dig. Kräka dom dom. Inde var nog torgi torgi skogen av landen med en vågafed. Ni tiving mi bota hos. Linden Frida klappa axel, sa kom kom, lika tinsi lop minivan. Ha, vilken gentle honar. Snart av alla. Tanatur, truer, respurer. Han var mega super liten. Mega super? Lop kvimmi taken ner. Jag had väldigt titt ni dör en dör. So, you give me extra liver. Flap the lip. For me, Greek and Cinder. Uh-oh. Typist. Situnga. Ni argo ni dressy. No ni scat door. No ni scat door. The uberance. Oh. Inna blinka för nej, det är det vass. Vaj, norrskogen! Så. Dig, Kalivara! Ska jag... Oha, han får en guld också. Ska jag ta honom? Va? Resin. Så det är OP-spel. Jaha, jag hör du. Yeah. What? Vad gör du? Det bara står det. Nu dog jag i. Åh, du restade mig så. Ja, nu dog jag. Nu är det inte utres. Nej, men jag har... Okej. Sådär. Okej, spring. Okej, alla är döda i alla fall. Här bra. Pressen. Ja. Oj, jag gjorde fel. Pumpery. Oho. Alltså, va? Okej, okay, vi ska inte stå på samma ställe. Slattery, stop! Vad är det? Åh nej. Hela mig. Död. Nice. Jag bara står hela. Nice! Bra! Det gjorde det bra. Du tänker. Du tänker, jag var det. Okej, high five! Ah, nej vänta, jag går väl high five! Nice! Oj, nu dödar vi bara. Och så lite eld. Okej, är vi i matsalen nu? The Great Hall. Jag är till det sitter... nej! Macador, workshop den lång. Hon uppenbara, säger Tullfunde. Neva haster professor Snape, att han gör skolan. Liten trossvis lister bimsi. Glömmer Eva meregan i volni. Oxa, propsi inte single och dorren är mållig. Jaha. Lite kväll. Olikhet. Jo. She's immortal. Det låter ju bra. She's immortal. Lite kväll. Stick. Sån armatentus maximus.